Vad ska du med paraply till förresten? Nej. Jag tänkte ifall det skulle bli regn. Regn? Idag? Nej du. Ställ tillbaks paraplyt. Men Alva, man ska ha paraply på utflykter. Jag tycker om vädret slår om. Ja, inte slår det väl om fortare än att ni hinner skena in på verandan. Men Alva, jag måste ha det. Nej, säger jag. Ställ tillbaks paraply. Men Alva, jag måste ha det! Ta paraplyt då i all sin dag. Men se till att det kommer in igen, för annars blir pappa rasande. Ja, det är fint. Här ska du få se på flygning. Du är inte klok. Äsch, det är inte farligt. Du vet i flygmaskinerna, där är det mycket högre. Kommer inte gå. Grrr! Oj, nu flyger jag. Det var farligt vad det gick fort. Vad ska jag göra nu? Vad är det med dig? Är du död? Madigan, säg om du är död! Mamma! Vad gör du där uppe? Vad galer du för? Det är förbi. Det är förbi med Junibackens lilla butik. Nej, fullt så illa var det ju inte. Det var ju inte alldeles förbi med Madicken. Men en rejäl hjärnskakning hade hon fått, sa doktor Berglund. Det är inte lika farligt. Man kräks av det, men man dör inte. Ändå blev det ett liv i hela Junibacken när Madicken hade flugit och låg där och inte ville vakna på en lång stund. Och nu ligger Madicken och minns inte alls hur det kändes att flyga. Kan man tänka sig så förargligt? På det viset har hon ju flugit förgäves. Och så har hon till på köpet fått denna eländiga hjärnskakning. Minst 4 dagar måste hon ligga till sängs. Och då missar hon hela utflykten i skolan. Det går ju inte alls det. Och jag önskar vara död! Ja, nu är det inte roligt att vara i Junibackens lilla Madick. Varje dag som Madicken ligger i sängen tänker hon på utflykten som hon inte kan följa med på. Och varje dag väntar hon förgäves på att doktor Berglund ska ringa och säga att hon är frisk igen. Och hon tänker på sina klasskamrater. Att när hon kommer tillbaka till skolan kommer de att prata om hur roligt, hur enastående roligt de har haft på den fantastiska utflykten. Men inte Madicken. Och till slut blir det fredag och Madicken får gå till skolan igen. Du har hjärtskakning. Du måste ligga i sängen och kräkas. Madicken! Madicken, skynda dig! Idag får du gå, säger doktor Berglund. Skynda dig nu så du inte kommer för sent till skolan. Men Alva, jag vill inte gå dit. Alla kommer bara prata med roligt om allt på utflykten. Då kan jag inte prata med roligt afton med din hjärtskakning, Madicken. Stackars Madicken. Varför då?
För att alla hennes klasskamrater har varit på utflykt förstås. På ett berg. Ja. Men vi var på ve på taket. Ja, jag vet det, din busunge. Och det gör ni inte om. Alva! Alva! Vad tycker du, vad är det som har hänt? Vi ska utflykt nu idag. Det blev inget i onsdags. Fröken slår i trappan. Åh, vad jag är lycklig. Och hjärnskap till hon också. Jag ska gå upp mot oss. Nej, men kolla så, Alva. Fort, Alva, fort! Ja. Jag vill också utflykt till de berget av smörgåsar! Men lilla vän, du går ju inte i någon skola. Det gör jag visst, det är smäck. Förlåt. Till Lutta, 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 till Lutta